Axel, bro. Is det det är byxan så stark som få? Korrigering från Said. Då är vi beredda. Arthur, take it away. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, kom igen nu folk, det är 100 kilo, 30, kom igen nu. Jobba där, Arto! Rätt igen! Jag ger dig hans öga. 100 kilo. 27 godkända. Bra jobbat, Arto. Riktigt vast.